Vilket ljus ska vi ha? This light is bright. Det är så obehagligt. Jag har gått de senaste kanske 2-3 veckorna och känt mig låg, energilös, deppig. Men nu har det liksom hållit i sig och jag bara... Nu är undergången nära. Nu är det mitt liv brakat sönder. Nu faller korthuset ihop. Nu är det över. Det är nu jag lägger ner mitt företag. Det är nu min mentala hälsa bara... Men sen så var det så att jag gick in på min lilla Instagram. För att jag vill hitta inspiration till men vad jag kan göra och typ vad jag kan posta på Insta den här årstiden. Jag tänkte jag går tillbaka till förra året och kollar vad jag postade då. Och vad får jag upp? Återkommande problem för mig är att jag hamnar i så här depressiva cykler. Är det här någon typ av årstidsgrej? Är det så att jag som älskar hösten över allt annat, att jag blir säsongsdeprimerad? Och det kanske är någonting med den här snabba växlingen och det blir mörkt så snabbt och man hinner inte med. Jag sover betydligt längre än vad jag brukar göra. Jag märker nu att jag som kanske har vaknat mellan 6 och 7 varje morgon och helt plötsligt känner mig yrvaken och trött klockan 8 när jag vaknar. För jag brukar inte ställa klockan. Men ja, jag är uppe nu i alla fall. Jag är glad. Eller jag står här och njuter över det faktum att jag har lyckats hålla det rent i... Ja, hur lång tid är det nu? Det känns som något slags rekord. Men ha inte för höga förväntningar för att mina rekord, de är inte som andras rekord kanske. Vi ska se här, när var jag städade sist? Jag brukar göra sån här tap to clean. Jag postar hur stökigt det var och sen hur rent det blev när jag städade. Det är enda sättet för mig att komma igång med städningen för jag är så jäkla omotiverad. 15 oktober städade jag. Det är 8 dagar sedan! Det här med städningen kanske inte är min starka sida och det handlar inte om att jag inte vill ha det rent, för det vill jag verkligen. Alltså jag har ett stort behov av att ha rent och fint omkring mig för att känna mig lugn och harmonisk. Men jag har också en förmåga att... Det är som att det är 3 små barn som bor inuti den här vuxna kroppen som bara kaosar till det så fort det finns möjlighet. Alltså man vänder ryggen till, man blinkar en gång och så bara... Det speglar sig också väldigt mycket i mitt mående. Så nu när jag har känt mig lite höstdeppig då i ett par veckor så... Alltså hemmet blev bara kaosigare och kaosigare och kaosigare och jag hade ingen energi alls till att göra någonting åt det. Samtidigt som att det också... Det jag behöver absolut mest för att lyfta upp mig själv typ. Nej men jag lyckas hålla det rent i 8 dagar. Det är en seger. Fiddler Joe from Kokomo took lessons on a piccolo. But after 7 years or so he could play a violin. Beneath his whisker chin he tucked his violin. And when you least expected Fiddler Joseph would begin. Till något helt annat så tänker jag att ni ska få hänga med mig till stan istället. Jag har någon grej på hösten och runt jul som gör att jag får såna härliga stadsvibes. Alltså det är så härligt att vara i stan. Det är någonting med myset och löven som faller över kullerstensgator och senare också så här juldekorationer på stan och så här mörkare men ändå så här ljus från fönster och gatlampor som bara är så himla mysigt. Jag skulle egentligen inte alls göra något speciellt i stan idag utan göra lite ärenden och kanske göra lite roliga grejer också. Till exempel springa in på Verket som är en handplockad second hand-butik i stan. Det är så himla fint och inspirerande här inne och det finns så mycket fina saker. Jag kan verkligen rekommendera att åka hit. Då och då så ordnas det lite aktiviteter i den här butiken också. Så jag har varit här på en workshop i att vika pappersblommor. Det var jättekul. Efter mitt besök på Verket så tog jag en promenad genom stan. Alltså älskar min lilla stad som jag är uppväxt i med alla de här kullerstensgatorna. Och jag skämtar om att jag är domkyrkans största fan, men det är typ inte ett skämt. Jag är domkyrkans största fan och jag kan inte låta bli att ta bilder och filma den här varje gång jag går förbi. Jag köpte så otroligt tillbehör till min kamera. Det är som en metallplatta så att jag kan
fästa kameran på allting som är gjort av metall. Vilket är skitpraktiskt när man är i stan och inte har något stativ. Så kan man ta lyktstolpe så här. Fantastiskt. Nej, men det är underbart. Och det finns ju alltså, varenda skylt man går förbi så kan man ju stoppa. Okej, den var gjord i plast. Men alla lyktstolpar i alla fall. Smidigt. Revolutionerande. Den är också köpt som en liten koppel man ska säga, som man sätter under till för att den här kameran kan inte stå. Ja, men så här ser min kamera ut. Och som ni ser så är det lite svårt att balansera den då när man ska ställa den. Så då tar jag bara min lilla plopp här. Och så har jag den perfekt. Så jag alltså kan ha med den ner på loppis och vad det nu kan vara. Och det här är den här metallgrejen som jag pratade om. Så den har jag fäst med någon typ av, det ser ut som en GoPro-hållare. Så att den kan sitta på här hela tiden. Jag är obsessed. Så till alla er som har den här kameran, recommend. Ja. 5282. Tusen tack så mycket. Hejdå. Jag har 2 tankar. 1. Det är så mörkt nu, vet ni. Det regnar. Nu börjar det. ISO 63500. Min andra tanke det är att det kanske är dags att börja slå på elementen nu. För att jag står och huttrar här inne. Och jag känner att min näsa, hade jag inte haft smink hade den varit röd som Rudolf. Jag har ju hämtat ut ett paket. Och jag har redan öppnat dem. Jag tänkte ändå att jag skulle visa vad det är i. För jag har nämligen shoppat lite på Vinted. Kolla här. 2 set med sängkläder. I mörkgrön bäckebulja. Alltså det bästa av det bästa. Det här ska det sys kläder av tänkte jag säga. Men mamma blev lite besviken. För hon tänkte att det här kommer bli jättefint att ha liksom som sängkläder i höst. Men jag har velat ha en mörkgrön klänning och nu hittar man äntligen ett tyg som är helt perfekt. Så att jag tror, och det kommer räcka till mer. Alltså herregud, jag kan göra fler klänningar, blusar, kjolar. Allt jag kan önska mig. Apropå grönt så har jag även hittat en tröja med så lite halvkrage från Another Stories. Och det här är en tröja som jag har velat köpa liksom i butik. Men det är mycket bättre att kolla på Vinted. Så kunde man få den både billigare och second hand. Apropå tyg så har jag även hittat ett påslakan. Som jag tror är från Zara ursprungligen. Jättefint med ränder så här. Den är också bäckebölja, hörni ni. Den här tänkte jag också skulle vara så otroligt stilig. Alltså i ett set. Eller alltså, ja. Någon klänning. Jag tror att det ska, det kommer bli hur fint som helst. Jag har syplaner, det har ju ni. Sist men inte minst så köpte jag mig ett par nya skor. Ett par Vagabond. Jag har ett par som liknar de här lite. Men de har lite för lågt skaft för min smak. Jag har velat ha ett högre som täcker mina anklar lite mer. Så då hittade jag de här. De är så helt perfekta. Nu ska vi termopumpa! Och den här pumpan har stått och vuxit upp på den här gården så att den är riktigt lokalodlad. Så jag har fått den utav grannen. Superschysst. De har pumpor på sin baksida. Och nu ska vi göra... vi ska karva. Jag vill ha en riktig Halloween-pumpa. Och jag vill också rosta pumpakärnor. Fy fasen vad trevligt. Alltså, är det något speciellt sätt
sätt man ska göra det här på eller? Som jag inte vet om. Det här är livsfarligt. Man har mindre kniv eller? Ja, det är enklare. Okej, bra. Let's go! Halloween! Och ska vi ställa ut dig nu